Här har vi då plingelingen med bjällra. Och varför har vi då satt det namnet? Därför att det är en liten pingla i som man inte kommer åt, varför den är helt ofarlig. Men den här är väldigt kastvänlig. Kaninerna kan ta med sin mun och kasta den vart som helst. Och den går liksom inte sönder. Så att den är 6 cm i diameter. Och kaninerna gillar ofta det här ljudet. Det uppmuntrar dem till att leka ännu mer. Så att enkel och 100% naturlig.